vise och visa den är sann. Den är om lille vänstre som hållt festen sin på grann. Med inviterade gäster till en liten kaffetår. Vi skulle fejra dagen, vänstre fyllde 100 år. Det vanket många taler ifra syster och fra bror. Och särskilt ifra barna som var vuxet och blivit stor. Den allra största dattern, det äcke till att tro. Att Apu är ett barn av oss, det sa i vart fall god. Ja, utan lille vänstre, sa fru Kasi med smil. Så ville icke höjre någon synde ha blivit till. Vi hoppar hennes baby som ska vuxa och bli stor. Vill falla långt från stammen, långt till vänstre för sin mor. KRF och SP, de är äkte född såklart. Men reiste tidlig hemifrån, det har vi fått erfart. Sen har vi gjort ett sidesprang, det var en liten fläck. Da vi i 72 bar fram partiet till hans säck. Snart vi sitter med pension och angrar att vi